borta ställ, och det är också Djurgården som sparkar igång det här. Men tvingas utåt av Tilda Persson. Inspel igen och Hammarlund igen, och den gången räddning av Moa Olsson. Nadottir som ska skruva in den med sin höger fot. Och farliga hörn, och Wickenheiser är först på den. Björklund fångar bra. Wickenheiser mötte fint på den främre stolpen. Fick till en bra skarv, men Elvira att spela här av de två tillagda minuterna. Halkar till lite, men håller ju så nära på att bli riktigt farligt ändå. Sen är det lite gruff i straffområdet efteråt också. Trygva Dottier som Erik Dottier tar sig inåt, vänder tillbaka och igen, och ett jättemål från Linn-Erik Dottier till 1-0 Kristianstad. Hon hittar inte luckan första gången, inte andra gången. Men när hon vänder upp en tredje gång, då har hon ytan framför sig och trycker dit 1-0 för Kristianstad. Med sitt 13:e mål för säsongen, Linn-Erik Dottier. Wickenheiser landar hos plan. Direkt inspel, och det är straff! Spark till Djurgården! Mimmi Larsson på väg att springa igenom. Moa Olsson. Och sätter dit den! 1-1! Djurgården, Therese Åsland. Efter en väldigt välplacerad straff. Hårt nere vid Moa Olssons högra stolpe. Mimmi Larsson, strafffixare, när hon försökte ta sig in i straffområdet. Och rättvist sett till chanserna Djurgården skapade under den första. Djurgården slår ifrån sig både en och två gånger innan inspelet kommer på nytt. Harrison! Och till slut är det väl Brodheimer med sista avslutet innan Björklund kan fånga in bollen. Anna Dottier, fint klack spelat från Remi Simsen, snett inåt bak och Tilda Persson! Och där sätter Tilda Persson i 2-1! För Kristianstad, väldigt fint kombinerat längs högerkanten. Remi Simsens klack. Framspelning till Gudni Ornadottir. Snett inåt bakåt. Och Tilda Persson har letat sig in. Och stänker dit sitt tredje mål för säsongen. Kristianstads andra för eftermiddagen. Och Lobanova går bort sig där. Erik Stottier, chansen till ett andra mål för isländskan. Och straffspark signalerat. Hon kom inte till avslut. Men istället dras Linn-Erik Stottier ner. Och chansen för Kristianstad. Hon satte en för Djurgården tidigare här. Matilde Jansen, hon använder samma hörn. Och samma resultat. Det är mål för Kristianstad. Matilde Jansen gör 3-1 till hemmalaget från 11 meter och säkrar därmed också de tre poängen till Kristianstad. Nu är det upprört på flera håll i framförallt Djurgårdslägret, och Cecilia Ekvall väljer att blåsa av. Det är 3-1 Kristianstad. Det var en andra halvlek som bjöd på matchens samtliga fyra mål. Det var Kristianstad som gjorde det första. Linn-Erik Dottier, Therese Åsland kvitterade.